Vad är det du lagar för någonting? Lisa, hör mig! Hör mig, Lisa! Micke har faktiskt aldrig berättat om dig. Alltså, jag känner ju Andreas och Krille. De brukar ju spela innebandy ihop, men... Hallå? 11.20 till ledningscentralen. Ta upp mig! Ta upp mig! Sorbet. Skönt att man kan få flytta sitt hem så. Nej, jag gillar inte husvagn. Nej. Ja, det är visst. Men jag tycker man kan hålla dem åtskilda, husvagnsresandet och försäljningen av dem.